Amerikanska presidentvalet det närmar sig med stormsteg. Är det Trump som får behålla presidentposten eller kommer Joe Biden ta hem det med Demokraterna? Och vad blir det för konsekvenser för börsen framöver beroende på vilken kandidat som tar över posten och varför det skulle kunna bli lite extra volatilitet här nu fram till årsskiftet. Detta är veckans podd. Nu kör vi igång! Hjärtligt välkomna! Det blir ett fullspäckat avsnitt. Presidentval. Vem vinner Frida? Ja, men ska vi... ja, vill du ha en Nej, men jag, tror... jag tror Biden. För att det, ser fortfarande... ja, men det ser ju fortfarande ut så ja. i opinionsmätningar. Å andra sidan så har ju opinionsmätningarna visat fel förut exempelvis vid förra presidentvalet. Ja. Eh, därför att eh, det är tydligen är så att demokrater har en större tendens att svara i de här mm. opinionsmätningarna. Eh, Urvalet blir lite mer... Blir lite, ja, precis. Men vad tror du? Eh, jag tror faktiskt Trump. Så ja. Det här blir ett ja. bra spänstigt Spännande. samtal. Mm. Ja, men det så här, vi spelar in det här fredagen den 23. Uh, det är ju lite höstlovsvecka. Eh, den här veckan nu mm. på onsdag när det här sänds ut. Presidentvalet är nästa vecka. Uh, och Det är ju helt galet. Alltså, är... vad nära det här är nu. Och Tänk att det är fyra år sedan sist. Och Det som alltid sker inför ett amerikanskt val är att man säger att det här är superavgörande. Kanske historiens viktigaste val. Ska du förstöra hela dramaturgin genom att säga att det inte är det? Jag tänker det, ja. faktiskt. Uh, nej, men det. Det är ju viktigt och det påverkar. Ja. Det är eh, världsledare och, och allt sånt. där. Men det finns en överhängande sannolikhet att det kanske blir lite antiklimax. Att... Ja, jag tror ju snarare... lite så här tror jag- att liksom... Bara vi får en tydlig vinnare så kommer det att ändå vara bra. För det värsta är om, om det här drar ut på tiden och det kan det göra. för Det är väldigt många poströster och så vidare till följd av pandemin. Så att det kan liksom vara... Menar, att det tar tid bara innan vi har en tydlig vinnare och sen att det blir strul om det är så att en av kandidaterna, gissa vilken, inte riktigt eh, vill eh, kännas vid resultatet. Ja. Eh, och eh, Att det blir stökigt helt enkelt. Mm. Det skulle ju kunna göra att det blir eh, Liksom det här verkligen gör avtryck på börsen. Men får vi vinnare, då har man ju liksom historiskt sett... att ja, Så stor roll spelar inte. Vi får liksom en, en reaktion på börsen närmaste dagarna Snabbt. Och Vi har ju kollat på hur det har sett ut eh, historiskt. lite grann. Ja, men har, börsen gillat? har börsen gått bra under demokrater eller har den gått bra under republikaner? Och, så vidare? och Man kan ju enkelt se att nja, det spelar inte så stor roll. Utan det har snarare ja. varit så att republikanerna har varit haft ganska otur genom att de har varit presidenter under finanskrisen, under eh, dotcom-bubblan ja. eh, och sen så har det varit demokrater på posten när återhämtningen har skett. Ja. Eller Clinton var ju fram tills it-bubblans fall och Obama tog ju över mitt i mm. finanskrisen. Uh, <clears throat> I slutändan så är det, börsen går börsen upp på lång sikt uh, och det, det, det står ju liksom fortsatt klart. Sen kan ju, det här påverkar ju rätt mycket och jag tänkte att vi ska gå in lite på det, vad vi vet i alla fall mm. om kandidaterna. Uh, Trump är ju väldigt mycket för att bibehålla de här lägre skatterna som man har drivit igenom. Om en Biden-seger sker då kommer vi få se högre skatter. Ja, men det, det sägs ju det, och det är absolut det som Bidens administration kommer att vilja. Men det är fortfarande så att så här, i verkligheten, ser ut som den gör. vi är mitt i en pandemi. Det, det kommer nog inte ske närmsta åren att man har möjlighet att höja skatterna. Nej. Därför att Det skulle vara liksom ett en sån, sån stoppkloss för återhämtningen. Så att ja, absolut att det finns en oro där ute för skattehöjningar. Men den oron kanske är... Jag tror att det skulle komma i så fall längre fram. Ja. Men absolut att det finns, liksom stora, att det finns liksom en risk. Eh, kopplat till enskilda sektorer. i det här. Ja, men Verkligen. Men det han specifikt vill är... ju... Trump har ju sänkt bolagsskatten ner till 21 ja. Det Biden har uttalat är ju att han vill höja den upp till 28 Exakt. Så allt annat lika för börsen borde ju det vara negativt. För Vi har sett en skjuts tack vare lite mer mm. vinstkronor på sista raden för bolagen i och med att bolagsskatten är lägre. Den jag tänker ju... det framförallt i techbolagen då, som har varit så viktiga för den här börsuppgången. Att för techbolagen är det ju absolut så att en Trump-seger är att föredra. Det är väldigt tydligt så. Även för bank, då, jag menar, då kan den här avregleringsresan mm. fortsätta. Läkemedel, samma sak. Så att Det finns ju verkligen väldigt tydligt så att det finns sektorer som Liksom, i så fall, om Biden nu genomför det här. Men absolut, han har sagt att han vill det. Så att, eh, ja, men vi, vi får se. lite. Jag tänker Vi ska prata lite kring eventuella konsekvenser. med de olika kandidaterna. Men om vi bara går tillbaka till så här, vem kommer att vinna valet. Det finns lite olika sätt att försöka förutspå det här. Och sånt här pratas Det ju superflitigt om nu. Det kommer vi ihåg 2016 också. Opinionsundersökningarna. Då frågar man ju folk vad skulle du rösta på om du fick rösta idag. Eh, och Den är ju ofta då lite skewed beroende på vilket urval de har. de frågar, Man kan kolla bettingsidorna. Mm. Vad lägger folk pengar på att man skulle vinna? Eh, och Även där har ju Biden en seger, just, eller i alla fall ett försprång just nu där man då tror att Biden ska vinna. Eh, men, och, och Det kanske man kan tänka är lite mer vettigt vad folk faktiskt lägger sina pengar på. Men även det kommer ju vara skewed för vad jag tycker. Mm. Sen i slutändan blir det ju vad är det folket faktiskt vill. Ja, precis. Och Det, det finns ju en historik av att eh, utmanaren då eh, har ett försprång men att den sittande presidenten tar igen ja. månaderna eller veckorna innan valet. Och Jag tänker också att den här... Eh, Utmana roll. alltså Biden är ju inte så synlig. Nej. faktiskt, utan Det är, det är ju väldigt mycket, det är mycket Trump, bara Trump, och, och med allt vad det innebär. Eh, men den här rollen som sittande president, alltså som vad ska man säga en del av etablissemanget på så sätt, passar ju inte honom jättebra. utan Trump ska ju vara den här utmanaren. på något ja. sätt det var, ju väldigt, det var ju han, oavsett vad man tycker om honom, framgångsrik i eh, i valet 2016. Nu ska ju han då försvara liksom det som är, och har egentligen inte någon valplattform. Alltså, det finns inget manifest, riktigt, utan det är mer, så här, mer av samma. Ja. ungefär. Ja. Vilket kanske räcker jättelångt, ändå. Eh, men det ser, just nu ser det ju inte ut så. Men vi får se, Det kan ju ändras, och det kan som sagt, de här opinionsmätningarna vet man inte. riktigt med heller. Nej, men Om man ska veta det att USA har en tradition av att eh, sittande president ofta omväljs. Man har ju två mandatperioder. att att faktiskt få sitta, och det är väldigt ofta som mm. man faktiskt väljer om Undantagen är när det är en kraftig recession i ekonomin. och den kan man ju diskutera lite, ju Har vi det just nu? Kanske, kanske inte. Ja, men det är väl därför som Trump inte vill prata så mycket corona. Ja. Eh, helt enkelt. För Det, vill han ju inte. Så det, det får ju mig att tro. det Det inte. ju ju var ju massa teorier kring hans insjuknande. här. Om det var så att det var en, ett spel, att han ja. på något sätt något skulle tjäna på det. Jag tror ju verkligen inte det. Utan han vill inte alls prata om corona. Eh, han vill prata om helt andra saker. Eh, till exempel om att Biden är gammal. och sådär. Ja, men precis. Ja. Nej, men det är bara, när, att han fick corona... Eh, det, det sjuka idag är ju att man vet inte om han faktiskt fick det. Nej. Att, Nej, det att man ifrågasätter det bara, att man ja. inte kan Nej. tro på det 100% säkert. att han fick det. Utan man tänker att det kan vara ett spel, mm. eller kanske inte. Var ett mm. spel. Och mm. hur, hur snabbt han återhämtade sig, ett bevis på att liksom, så här, bygga upp hjältesrollen. Det, det, är, det är jättekonstigt. En eh, ja, konstig värld vi lever i. Ja. Men det jag skulle komma in på, eh, en annan prediktionsmodell. Jag tyckte det här var lite kul, jag hittade den här faktiskt 2016. Men den gäller ju fortfarande. då Det finns en professor i USA som heter Alan Lichtman. tror jag uttalade det korrekt men vi får se. Han i alla fall har skrivit en bok för länge sedan som är Keys to the White House. Och han försöker, och han har lyckats, dessutom pricka rätt på många av de historiska presidentvalen. Vem som blir kandidaten. för Han utgår från en liten annorlunda metod. Det är 13 stycken punkter. Som man ställer true eller false. Och Utgångspunkten när han tog fram den här modellen, det var nog säkert 80-70-tal, så det är ett tag sedan. Och Han är professor i historia. Han teamade upp med en rysk jordbävningsexpert och ser på presidentskapet lite på samma sätt. Att... Det man i USA vill ha det är liksom en president som gör bra saker för folket. Och När de gör det, då är man nöjd med presidenten och då väljer man om den. Mm. Så väldigt Mycket ligger i händerna på den som sitter. Mm. Har den gjort ett tillräckligt bra, va eller tillräckligt bra mandatperiod, så kommer den bli omvald. Mm. Men Har den inte gjort det, då kommer det bli en jordbävning och då blir det mm. en ny president som kommer att ta över. Mm. Så att det, det är en intressant approach till mm. det, och makes ganska mycket sens. Mm. För När man pratar om val och man pratar om opinionsundersökningar då ställer man ju frågor. Så här, vad skulle du rösta på? Och Då blir det väldigt mycket ens personliga tyckande. Mm. Men i slutändan, många människor tänker ju liksom på vad, vad gör det här? Vad har den här presidenten gjort för mig? Mm. Vad har jag fått för reella effekter av dens politik? Mm. Och Det är det som i slutändan spelar mest roll och det är det man röstar efter. Mm. Ja, det låter rimligt. Det, det är ganska rimligt. Sätt, ja. Så Det finns liksom 13 punkter som han går igenom och så säljer dem. True eller false. Mm. Är det fem eller färre false så kommer presidenten som sitter bli omvald. Mm. Är det då sex eller fler false så kommer opinionspartiet att ta över. Och Vad, vad har du tittat på vad det där talar för den här gången? Då? Och Just nu så talar det här för att Trump kommer att förlora. Mm. Men... Det finns anledning att diskutera den. Och Jag tänkte att vi ska gå igenom den lite snabbare. Jag ska inte traggla alltihopa. För man kan läsa den här, Keys to the White House. Den är ganska underhållande faktiskt. Mm. Men de här 13 punkterna är inte särskilt komplexa. Utan första är liksom Party Mandate. Om det är in det liksom sittande partiet som har House of Representatives, alltså kongressen och så vidare. Och Det är ju FALSE. Demokraterna har ju det nu sedan mm. midterm election. Mm. Så Det är någonting som talar emot Trump. Sen då finns det en stark motkandidat mot i det sittande partiet. Och Det var ju några kandidater liksom, i början av året, men ingen var i närheten av Trump. Nej. Trump är, är, liksom, han är en stark kandidat, mm. så den är true för honom. Han, han representerar väldigt tydligt Republikanerna just nu. Mm. Och Är han den sittande presidenten? Ja, men det är han ju. Än en gång, då, väldigt mycket handlar om vem det är som sitter, att den ska försvara sin plats mm. snarare än är det är liksom tillräckligt stark kandidat som ska ta mm. över. Ja, just det. Så han har mycket för sig där. Uh, och det finns inte någon annan som driver någon särskild kampanj. Så att den är också true. Så just nu har han då tre true och en false. Sen är det då ekonomin. Och det är den här som man kan debattera. Mm. Om nu ekonomin är i ett dåligt läge, både kortsiktigt och långsiktigt då är det ofta en sån vältare som gör att motpartiet eh, mot kommer att ta över. Mm. Det här är det så tydligt på något sätt något att ekonomin- att det har kommit in en helt annan ja. faktor. här. Ja. <laughs> Den här det, det är liksom, vi befinner oss inte i en långvarig lågkonjunktur eller liksom recession. Mm. Men man kan ändå hävda att vi är i den på mm. något sätt ändå. Absolut. Men vi har såna enorma stimulanser som gör att många uppfattar det nog inte riktigt som att vi är i lågkonjunkturen ännu. Nej, arbetslösheten är jättehög på pappret, men många tänker att ah, men jag är bara temporärt. Mm. Snart kommer jag få gå tillbaka. Mm. Folk renoverar som aldrig förr. Börsen går upp trots att arbetslösheten är ganska hög. Så Det här tror jag kommer att vara den avgörande faktorn. Mm. Och man ska komma ihåg Om det. Att så här, de, de som har sitt jobb kvar ja. i USA, alltså de har ju inte fått det sämre. De har väl, det, det är, ju, det är okay. ju lägre räntor, det är liksom stigande tillgångspriser. De uppfattar ju inte att de har fått det sämre. Säkerligen. Utan, skatterna är lägre, mm. väldigt ofta, eller för väldigt många. Så att, om de... att upplever att vi befinner oss i en god ekonomi, mm. då kommer de att rösta för en Trump. Mm. Men de som upplever att jag har det dåligt just nu, och det är ju ändå många som är ute och det har varit ganska mycket social unrest under mm. året. Det har varit protester, demonstrationer. Mm. Det, det, de liksom är nog väldigt mycket demokrater. Mm. Medan de som nu sitter och har sitt jobb fortsätter, är nog ändå republikaner. Så mm. Det här blir knäckefrågan. Hur upplever mm. röstarna ja, men det är ju jätteintressant. I USA? Det, det, bara min lilla invändning är ja. att eh, känslan är ju att i det här valet... Alltså Faktorer som har spelat väldigt stor roll i tidigare val, samband eh, och så vidare, är lite grann satta i spel, vilket beror på Ja, själva eh, kandidaternas karaktär. Eh, Känslan är lite grann att Bidens viktigaste... Eh, ja, hans eh, USP, alltså unik selling point mm. är att han är, verkar normal. Ja. <laughs> Enkelt uttryckt. Men och, och Det är ju inte en jättestark position. Och Det är inte heller så att det nödvändigtvis är så att... Alltså det, Trump är ju omtyckt av sina anhängare. Alltså han är ju som en teflonpanna. Det finns ju ingenting som biter på honom i form av skandaler. eller så, utan det är bara För anhängarna så är det som att det bara bekräftar att ja, men han, han är en stark man. Han är, är inte en del av det här etablissemanget som han gick så hårt åt när det var mot Hillary Clinton. och Så, vidare. Eh, så att det, det är inte nödvändigtvis så att det är Bidens fördel men känslan är då ändå att det är det som liksom framhålls. Men här har vi en person som är liksom lite mer rimlig och lite mer resonabel och, och ja. så vidare. Men det kanske stämmer som du säger. Det kanske visst stämmer den här teorin. Men det är ett väldigt speciellt val. Fast det säger man också alltid. Att det är ett väldigt är speciellt kul, ja. val. Men det är ju ett väldigt speciellt val givetvis mm. för att Trump är en Trump. Uh, i, när vi spelar in det här den 23e då hade det ju i natt har det varit en debatt, den andra debatten och mm. den sista. Uh, Trump jämför sig med Abraham Lincoln. Uh, ja. <laughs> att han, ja, liksom, Trump har varit den bästa presidenten för, uh, för, svart, uh, för liksom, uh, Black Americans. Mm. Uh, kanske att han kan jämföras med Abraham Lincoln, säger han själv. Liksom. Och pratar ju alltid om sig själv i tredje person. Mm. Donald Trump has, mm. has been the best president mm. för Black Americans. Uh, så att, Ja, det är ju ett väldigt... Ja, men det är speciellt ofrånkomligen med en sån kandidat. Och det är också De senaste fyra åren tycker jag känns nästan... nästan... Ja, det känns väldigt abstrakt fortfarande. Ja tycker ja. jag på något ja, ja. sätt. Att, att eh, en person som Donald Trump har varit president i fyra år. Och Det här säger jag liksom opolitiskt, utan jag menar mer Trumps karaktär. och så Hur han har fört politiken. Eh, att han har gjort utspel via sociala medier. Alltså han, hur han har betett sig i den här ja. rollen, ja. helt enkelt. Det blir spännande. Det återstår att se. Den här 13 punkterna, Allen Lichtman, han, han predicerar att Trump förlorar. Uh, men det är för att han har satt false på att ekonomin, mm. alltså att ekonomin mm. är dålig. Mm. Uh, och Det är verkligen det, är det som avgör. Mm. Uh, så att vi, vi får se om amerikanska väljarna uppfattar ekonomin. Mm. Jag tror att han senast gick ut med sin prediktion var i augusti. Och jag menar, Bara sen augusti har det ju hänt saker. Mm. Börsen har fortsatt stiga och arbets Absolut. Arbetslösheten har ändå sjunkit. Oh. Så att det, det kommer, kommer det nog att vara oklart hela vägen till smålsnöret. Mm. Nej, men Det tror jag. Och speciellt som, som sagt, när vi tittar på de här tidigare mönstren. Då, att det, har, liksom, det finns en tradition av att sittande kandidat... Då. Jag tänkte också en liten snabb recap. Amerikanska valet är ju... All, alla val är olika i alla länder. Liksom processen hur man väljer. Mm. Det är Många som känner till att Hillary Clinton fick ju fler röster, men mm. vann ändå inte. Och Det är ju för att det amerikanska valet styrs ju på delstatsnivå. Vi har de här electoral votes. Så att Röster konverteras till delstatsröster. Ja. Och Det handlar inte om vem som får flest röster totalt bland alla amerikaner utan du ska vinna flest electoral votes. Och Det är därför man pratar så mycket om de här swing states. De här ja. stora då, som, som inte är tydligt färgade, blå eller röda. Exakt. Du har Kalifornien du har som är tydligt blå, och du har Texas som är tydligt röd. Mm. Men sen har man de här andra där det skulle kunna vända lite. Mm. Eh, och, och Det var verkligen på, det var, det var ganska jämnt eh, mm. med Hillary. Hillary fick ändå fler röster, men, men Trump vann ju till slut. Samma med Bush. Al Gore fick fler röster, mm. med Bush vann ändå på grund av de här electorals. Exakt. Eh, Och Deras roll är ju, så vi vet den fjärde november, dagen efter, eller när valet, eh, liksom dagen efter valet, då vet vi hur de här electoral votes förmodligen mm. har eh, spelats ut och deras enda roll är sen att välja vem som är presidenten och mm. vicepresidenten. Ja. Men ett potentiellt scenario blir ju då att man hävdar att eh, poströstningen har gjort det, att många har fuskröstat eller att beräkningen... Är Exakt, fel. det var mm. det jag var inne på. lite tidigare. Att så att det, det, man kan absolut se ett sånt scenario framför ja. sig, att man hävdar att det på något sätt inte har gått rätt till, och det yep. är och och tillbaka och det fram kan behöva röstas om. Eller, ja. Ja, det, det kan ju finnas... Eh, Omval är nog ganska ovanligt, vad jag vet. Eh, däremot så kan det ju bli... Processerna är superkomplexa och jag kan inte säga att jag har full koll på dem. Men jag vet liksom att de här electoral votes, om de inte kan utses så kommer domstolen gå in och säga att ah, men nu får kongressen utse dem. Mm. Uh, och Då blir de liksom så att varje stat får en röst, och då är det 50 stater. Men då kan det ändå bli så att det blir 25-25. Mm. Och om det sker, då ska det ändå liksom den 20 januari sväras in en president. Mm. Och då kommer senaten att välja det. Och Det kommer liksom garanterat att ske den 20 januari. Mm, just det. Så vi kommer, få en ny, eller vi kommer att få ett presidentval. Mm. Eh, det kommer inte vara som i Sverige, att det drar ut på tiden ett halvår. Det har, har vi nästan glömt här nu, men mm. det tog ganska lång tid. Det kan bli, det här är extremt osannolikt, mm. men det kan bli att senaten får välja, och då skulle de kunna välja vicepresidenterna mm. som president. Mm, okay. eh, det blir väldigt spännande. Ja, det, ja, det, det är väldigt mycket prat om vem blir president. Men så som det fungerar i USA så är det ju väldigt viktigt också. Men har man har majoritet i, i, i kongressen ja. och i senaten. senaten. Framförallt, och så så att det, det är ju... Eh, säga att Trump vinner, men det blir en, en svag president så till att han inte- så att som det har varit nu de ja. senaste fyra åren. Det har ju också jättestor betydelse. Det är väl Därför så många säger att ja, men om Biden vinner så har ju han enklare att få igenom sina förslag för att Demokraterna har, har en majoritet i representanthuset. Va? Ja, yep. Så att jag yep. inte säger fel. Och eh, senaten, tror jag. Men, ja, ja det, är möjligt, precis. Eh, så, så det har ju jättestor betydelse också, att blir en, en stark eller en yeah. svag president. så om man tittar på de här, de båda, båda presidentkandidaterna vill ju ha stora stimulanspaket. Och det har ju varit jättemycket eh, diskussioner om här nu. Man tror inte att det kommer att kunna komma ett sånt innan eh, valet. Nej. Men eh, det har ju varit mycket tjafs kring hur ett sånt här ska se ut. Och Då finns det ju en sanning där ute. lite grann att liksom Biden kommer att ha lättare att få igenom sitt än vad Trump kommer att ha att få igenom sitt paket, om det är så att han blir president. Um. Så På så sätt så kan man ju faktiskt säga att det kanske är bättre för börsen. Alltså det är väldigt lätt att tänka men det lätt bästa för börsen borde väl vara om det blir Trump för att han står för det här avregleringar och skattesänkningar. och så vidare. Men det finns ju andra faktorer också som är eh, beroende på hur det ser ut i hur, hur liksom det här är uppbyggt. helt enkelt. I mean, en, en riktigt så här blue sweep, alltså att de tar både presidentskap house of representatives och senat... Mm. då får vi ju Förmodligen kortsiktigt en, en bra position för börsen för de här stimulanspaketen kommer Exakt. att och tryckas igenom ganska mm. ordentligt. Mm. Eh, och Det kommer att vara viktigt för dem att de upprätthålla ekonomin. Men på lång sikt, alltså ta två till fyra år, mm. eh, då kommer ju skatterna att höjas. Och Det kanske då kan slå tillbaka lite på börsen. Men förhoppningen ja, så, är ändå att ekonomin ska... Ja, jag håller helt, helt med dig. Men då finns det ju en annan faktor också. Och Det är ju att eh, Biden som president skulle ju kunna vara så att det Eh, handelsrelationer normaliseras ja. lite. grann. Det är ju kanske på ännu längre sikt då, eh, som det skulle vara något positivt. Men allt annat lika så måste ju ändå ökad frihandel vara en bra sak. Det, vi har ju, jag, jag tror inte man ska hoppas på att det blir eh, eh, Kina och USA blir bästa vänner med Biden. för Biden har ju också stått eh, bakom en ganska hård ton mot Kina. Men det blir väl mindre av det här oförutsägbara, de här utspelen eh, som har skett via sociala medier. Så att det blir liksom lite normaliserat. Ja. Helt enkelt. Eh, handelsrelationerna. Och det tänker man ju är en bra sak för den globala ekonomin. Men det är lite mer abstrakt och det är lite på lite längre sikt och ja. så vidare. Så att det, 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 jag tycker inte att det är så svart och vitt som, man kanske, som det till nej, synes nej. är kanske när man tittar på vad de här kandidaterna står. Nej, för. definitivt inte. Man får egentligen inte säga det här, men det skulle vara lite tråkigare utan Trump. För All den här ja, men... bara heten <laughs> ja. Det är ju ändå lite spännande. Man vet inte vad han säger. vad Nej. han ut- vem han tar Nej, om, man, gång. om man är en börsintresserad person, ja. så det, är allt annat, alltså det, det får man ju ändå tillstå att eh, det händer saker ja. med Trump vid rodret. Så är det ju verkligen. Eh, och sen får man också- Det här tror jag är en viktig sak också- när man tittar på vad det är som gör Trump liksom attraktiv bland anhängarna. Han pratar ju verkligen så att folk förstår vad han säger. Ja. Eh, det, det är ju, eh, om man tittar på hur tidigare president, presidenter har uttryckt sig kring saker och hur Trump uttrycker sig, så är det jättestor jätte skillnad. Ja. Sånt eh, tilltalar ju väldigt många. Jag, jag tror det med. Mm. Och man, man vet att han ljuger, Man vet att han står och ljuger rakt upp, men så här, alla ljuger. Ja. Så det är väldigt mänskligt av honom. Ja. Nån annan som står där och inte ljuger och bara säger saker som är väldigt korrekta ja. men så pass vaga, gör ju att det blir värre än en lögn. Det är sant. Uh, hellre det är sant. någon som bara står och ljuger mm. med rakt upp i ansiktet. för då kan jag räkna ut i alla fall att han mm. Ljuger. Mm. Men någon som är så vag och otydlig så jag inte vet riktigt vad jag ska tolka in. vad den personen mm. säger. personen ja, sant. Det, att... jag, det går inte hem. Aj. Alltså, Aj. Så funkar ju inte vi människor. Nej, men, men... Det har ju varit hans styrka, Trump. Ja, att... absolut. Um, så att, uh, uh, mycket talar ju för att det blir en, någon form av blue sweep. Att uh, de tar rätt mycket, men mm. jag tror inte man ska räkna ut. Det, det ska man definitivt inte Nej. göra. Det visar väl förra valet, om något. Alltså, ja. Verkligen inte. Utan han har mycket som tilltalar väldigt många. Också det att han, han står för... Eh, ja, han säger ju att han står på arbetarnas ja. sida, eh, exempelvis. Och det har ju en stark koppling till oljesektorn. Mm. och så vidare. Eh, där kommer vi att se tror jag, en lättnad i oljebolag, om det skulle bli en Trump-vinst. Eh, å andra sidan, då, eh, bolag inom förnybar energi de har ju faktiskt gått riktigt bra eh, i år ja. och senaste månaderna. alltså Amerikanska bolag, också här i Sverige. kan vi se det. Därför att Biden lovar den här eh, enorma satsningen på ja. Eh, ja, en grön omställning. Ja. Grön omställning till fossilfritt 2035, mm. klimatneutral 2050. Precis. Så det är framförallt Solcellsbolag har ju gått ja. som raketer, och det är ju bara de senaste månaderna. så att Det är ju ett bett på att eh, Biden kommer att vinna. Och Då kan man väl se att ja, då kommer väl luften gå ur dem, mm. den sektorn lite grann, om det nu inte blir så. Men det här kan man faktiskt redan se på fondsidan bland registrerade fonder inom eh, hållbarhet och förnybar energi. Att de har gått väldigt, väldigt bra. bara senaste månaden. De har gått bra kursmässigt, men visst har också många köpt... Mm. Det finns en fond som heter Handelsbanken Hållbar Energi. Som har, den har gått som en raket bara rakt in på eh, mest köpta eh, fond Aha. nu under oktober. Eh, hittills då i oktober. Så att den, och den har ju inte varit med, den har ju varit långt bort från den listan tidigare. Men det är att man, eh, Spararna har sett då, att ja, men vad, vad är det som händer egentligen i de här hållbara fonderna och sen har man verkligen sen strömmat till just den fonden. Så Det är väldigt intressant att se. Och Det är helt ett bett då på att Biden vinner. Sen ska vi se att det här är ju såklart mot bakgrund av att det är en stor megatrend med hållbarhet. Det, det måste man ju framhålla. Också att de här stora stimulanspaketen som vi har fått har ju haft i många fall en lite grön profil. Vi har ett paket från ECB som har fokus, alltså en grön, ett grönt fokus också. Mm. Så att Det har ju också gjort att det har eh, eh, gynnat den här typen av bolag och de här, den här sektorn. Så det det är inte bara det här, men, men det är så tydligt bara när jag tittar på fondstatistiken att det här händer just nu, när man ser att Biden ändå ju, går framåt. i opinionsmätningarna. Det är ju, det är ju det är svenska privatsparare, som positionerar sig men, ja. men även det kan vi ju se i, i den globala marknaden. Dels då i form av att de här klinteckbolagen har gått bra. Marknaden mm. positionerar sig för en fortsatt uppgång. Ja. Alltså en Biden-seger. Och marknaden positionerar sig för volatilitet i november-december. Mm. Alltså, Trump kommer att förlora. Han kommer att förneka att han förlorar. Eh, vilket borde ge lite volatilitet i marknaden. Mm. Och det kan, det kan ju vara en anledning till att just techbolagen har ju varit lite knackiga. Så där senaste. Ja. Det, det skulle kunna här röra lite grann till det här också. att eh, Man ser inte att techbolagen gyn, gynnas av en Biden-seger. precis Nej. För dem. Nej, så är det. Ju. Sen är ju Trump också ute och vevar mot, mot techbolagen. Men, men Biden, absolut. Jo, men Trump vet man ju. Marknaden vet ja. ändå att för Trump är aktiekurserna superviktiga. Han mäter ju sin framgång ja. i börsen. Och han vet också att techbolagen är jätte, jätteviktiga för ja, är den uppgången. Så att hur, mycket, hur mycket kommer han kunna göra verklighet av i den retoriken som han för? Ja, då tror man nog att då kanske Biden är mer faktiskt ja. gör verklighet av sina ord. Om inte han tvingar S&P 500 att plocka bort Amazon, Microsoft, Facebook. <gör> Ingenting, Från är <gör> Ingenting är omöjligt. <gör> då skulle han verkligen gå ut och svinga mot dem. Ja. Men annars, så, i och med att de är 20 procent ja. av eh, den amerikanska börsen, så måste han upprätthålla dem. Ja, eftersom börsen uppenbarligen är så ja. här viktig för honom. Då, så att, ja. men, men om vi ska resonera lite kring eh, hur man då som sparare kan positionera sig. En Biden-seger och mer liksom, eh, demokratiskt inflytande, då kommer cleantech vara mm. fortsatt ganska intressant mm. eh, i och med att de kommer att ta ett ordentligt eh, liksom, tag kring att eh, ställa om till fossilfritt. Vi vet att eh, Trump är en klimatförnekare och eh, man har ju avgått Parisavtalen. Sånt kommer ju liksom klivas på ganska snabbt efter yeah. en Biden-seger yeah. eh, och det kommer att läggas ganska mycket fokus på clean mm. energy. Mm. Eh, det mesta som är grönt. Oh. Medan om en Trump vinner, då får man ju tro att industriolja olja kommer att få fortsatt stimulanser, för där är många arbetare. Där finns jobben. Det är så ja. som man resonerar. Så absolut, det kommer att vara en lättnad. Även bank, just ja. för att Trump ändå har visat att han är avregleringsvänlig. Läkemedelsbolag, samma sak. Precis. healthcare mm. kommer också fortsatt vara starkt med Trump. Ja. Medan sen Biden då, så kommer ju... Man vill ju öka på regleringarna. Ja. Framförallt, kanske mot healthcare, men också mm. financials. Mm. Eh, så det, det är väl liksom såna saker som vi vet, breda penseldrag. som förmodligen kommer Exakt. Att gälla. Men sen då med en liten brasklapp här, ja. som vi var inne på i början. att Ja, det där är ju någon slags valmanifest. Och man, det vet vi ju. från det, det är en begriplig retorik att säga att ja, företagen ska bidra mer och det, vi behöver höja skatterna. de här tjänar så så mycket pengar och så vidare Sen när det kommer till verkligheten och man är inne i en lågkonjunktur. Mm. Vi får se i hur hög utsträckning man kan göra verklighet av såna. Löften. Ja så är det. Mm. Och, eh, det man är väl kanske lite orolig för, eller marknaden är orolig för, är ju med en demokrat hur mycket vänsterinfluenser mm. kommer, framförallt då kanske en Kamala Harris, mm. eh, hoppas jag uttalar det för namnet rätt, men i vilket fall vad hon kommer föra för typ av politik. Ja. Det, det kommer att vara mycket mer workers protection. Det kommer att vara lite mer beskattning. Beskattning av höginkomst, beskattning av bolag, utländska mm. inkomster. Mm. Eh, de influenserna. så jag vet man inte hur långt ut vänster. Det är kanske inte är en Bernie Sanders, mm. men, eh, men, men det är så Nej, men det är ju sånt som marknaden fruktar, absolut. Ja. För det är ju ingenting som, som uppskattas av aktiemarknaden Nej. något av det där. Eh, så att det är klart att det, det är ju... Ja, det, det skulle ju kunna innebära att det ändå trots allt blir reaktioner längre fram när den verkliga politiken som kommer föras utkristalliserar sig lite mer. Yep. Men men eh, lite som du har varit inne på. Så här, kortsiktigt efter vanligt vi befinner oss fortfarande i kris, mm. Mm. den ska hanteras. Den kommer att hänga över oss i alla fall i en två. År. Ja, det kommer att göra det eftersom eh, Fed:s agerande är supermycket viktigare i just det här läget och att det kommer ett stimulanspaket och det kommer ju göra på något sätt oavsett vilken av kandidaterna som vinner och sen kommer de att se lite olika ut och man kommer att ha olika lätt att genomföra, men det kommer ju komma ett sånt paket någon gång och Fed kommer fortsätta stimulera och det kommer att vara det ju. Japp. Yeah. Yep. Du, jag tror att i slutändan så får vi se vem, vem som vinner och vad det blir av det här valet. Jag tror att vi ska inte glömma av att börsen kommer att finnas kvar om 1, 2, 10, 15, 20 år. Nej. Och den kommer förmodligen stå en bra bit högre. Och Det kommer att ha varit kanske en stökig resa, men i slutändan så kommer vi ta oss framåt. Ja, men det har du alldeles rätt i. Ja. Och anledningen till att vi pratar om det här är ju för att det är ju väldigt spännande. Ja. Ja, det, är det. Och det är spännande hur börsen reagerar. Det är spännande Får man igenom ett, paket, ett stimulanspaket och vilka sektorer, vinnare och förlorare. Det är ju jättespännande. Ja. Men det är bra att påminnas om det som du säger. Att det är klart att börsen kommer att finnas kvar och vi tror ju att på sikt så kommer den ju också gå bra oavsett. Det är jag, en obotlig optimist. Det är du. Ja. Nästa vecka, onsdag, då är valet. Vi kör en podd, uppdaterar er. Vem vann? Se om vi får med presidenten. På länk kanske. Ja. Jag kan inte lova någonting, men vi ska försöka. <laughs> uh, åtminstone ge lite guidning för vad vi fått för besked efter valet. Yes. Uh, men tills dess, ha en trevlig halloween. Och uh, så hörs vi igen nästa vecka. Det gör vi. Kul att ha dig här också Frida. Alltid lika kul att vara här. Ciao, heel.